Hej! Det här är min fjärde video om att bli statist. När det gäller att positionera sig inför ett filmuppdrag så finns det flera medel man kan ta till. Det kan vara att producera en showreel, att bygga upp en YouTube-kanal, en webbsida, producera en self-tape och så vidare. Och ett väldigt kraftfullt och ofta nödvändigt verktyg, det är just denna showreel. Och en showreel, det är ju en kort video kanske på några minuter som visar då några klipp på hur man agerar framför kameran. Den lägger man upp på YouTube så att man kan länka till den när man kommunicerar med castingansvariga. Man ska ju göra det enkelt för dem. Och det kan ju vara så att det är flera som är involverade i en process, så att den man skickar det till i sin tur behöver skicka den vidare till någon annan. Och då är det ju jättebekvämt om det bara är en länk. Och en länk som man också kan ha i signaturen på mails och så vidare. Så att det är jättebra att den ligger på YouTube. Och jag tänkte börja med att berätta om hur man kan få till en sån här showreel med lite enkla medel även på tidigt stadium när man inte har några skådespelaruppdrag eller statistuppdrag att referera till. Och det här kan man antingen göra själv eller så kan man låta någon annan göra. Det finns många som håller på med det för en tusenlapp eller två. Men då ska man också komma ihåg att en showreel är ju en färskvara. Och jag tror halveringstiden ligger på några månader eller kanske ett halvår eller något. För att när den är klar så kan det ju hända att man är med på ett jättespännande uppdrag som man skulle vilja referera till. Och då behöver man ju modifiera den här. Och är det så att man gör det själv, ja då kan man ju få till det lite snabbt då. Och för det så behöver man bara fyra saker. En mobiltelefon, man behöver ett kameraställ. Man behöver en mikrofon och en laptop. Och när det gäller det här med kameraställ så räcker det ju med ett sånt här enkelt. Jag vet det finns också de med inbyggd belysning och mikrofon och annat. Men det här med belysning, det kan man ofta fixa till själv efteråt genom att reglera ljusstyrkan i klippet. Det här med mikrofon dock, det är jätteviktigt och framförallt om man ska ta ett klipp utomhus då. Själv så använder jag en trådlös variant och ack så bekvämt där. Och för så är det ju, man får vad man betalar för. Men jag är jätteglad för att jag använder just en sån då. När det gäller laptop, jag använder ju Mac. Och med Macen så följer en gratis programvara som heter iMovie. Och detta iMovie, det är fantastiskt enkelt och bra verktyg att jobba med när man just ska konsolidera videoklipp. Det är bara att klicka och dra och det är så enkelt och intuitivt så att jag tror till och med min gamla mormor, om hon hade levt idag, hade kunnat använda sig av det där. Och jag kommer tillbaka till hur man rent praktiskt gör det. Men just nu då så tänkte jag fokusera på själva innehållet i en sån här showreel. För att så var det när jag drog igång med det här, att jag insåg ganska tidigt, och det här var ju då en 5-6 år sedan, att jag behöver en showreel. Men hur ska jag kunna få till det? Och då började jag tänka lite grann, har jag några klipp någonstans som jag skulle kunna använda mig av? Och då, precis vid den här tidpunkten så var jag föreläsare för andraårsstudenterna uppe på ekonomiprogrammet på högskolan i Gävle. Och en av de här föreläsningarna hade filmat, så jag tänkte jag kan väl ta ett klipp därifrån då. För att det visar jag i alla fall hur jag agerar framför en kamera och att jag har scenvana. Jag tog också med ett klipp från jobbet till sjöss. Jag tänkte att det kan väl säkert behövas någon sjökapten någon gång. Och lika så tog jag med ett klipp från en brandövning som vi hade gjort, som hade filmats. Och tänkte det kan ju hända att de behöver en brandman någon gång, och då kan det vara bra att visa att man kan hålla en brandslang då. Så hade jag precis kort tid innan varit med på en stand-up comedy-kurs. Och över en helg, och den slutade med en föreställning inför betalande publik nere på Söder, här i Stockholm. Man har kommit till Ulfström! Jag älskar att gå på offentliga toaletter.
Och då tänkte jag, jag kan ju ta några klipp där också då. Visar ju lite scenvana. Likaså hade jag varit med i några tv-sammanhang tidigare. Inte som skådis på något sätt. Men jag hade varit med i ett reportage i Aktuellt. SVTs Aktuellt. Jag hade också varit med som jurymedlem i Kanal 5s Breaking News med Filip och Fredrik. Det här var ju inte heller något skådesuppdrag, utan det var ju någonting de hade annonserat ut på sin hemsida och där jag blev antagen. Och det var samma sak med SVTs duellen då, då. Men inte desto mindre, det gav några klipp som jag kunde bifoga. Jag hade också nu börjat få några statistuppdrag, och det jag gjorde det var att jag tog lite videoklipp bakom kameran som egentligen bara visade att jag hade varit med i de här produktionerna då, då. Och jag tänkte man tar vad man har, det är bättre än ingenting, så jag inkluderade det också. Och så producerade jag en liten personlig presentation då, som jag har på, och hej tjola hopp, så hade jag ju då ett embryo till en tjuril eller något som möjligtvis skulle kunna liknas vid en tjuril. I alla fall. Så att den här använde jag då när jag inte hade något annat. Men efter ett tag så började ju de här produktionerna visas på tv eller i sociala medier som man hade varit med i. Och då tog jag och klippte ner de små snuttarna där jag var med och bifogade den här presentationen. Och jag kommer också där tillbaka till hur man gör det. Hur man kan tanka ner, hur man kan lägga till det här igen. I en tjuril. Så att så fortgick det. Så är det ju när man håller på med något, att man vill ju gärna utvecklas, och jag tänkte att det hade varit jättekul om man kunde få några roller med replik också. Så att, men mitt problem det var att jag hade ju inga referenser där. Så att då, precis då så kom jag i kontakt med ett gäng, det var en skolproduktion. De skulle göra ett litet kriminaldrama och de frågade om jag ville vara med. Och jag tänkte, ja, jättekul. Inga arvoden eller så. Men det gav mig då lite klipp på en roll. Kan någon stänga dörren där? Stålboga. Det ligger var då? Det är åt Södertäljehållet, va? Exakt. Ja. Så ni gömde kroppen någonstans i Stålboga? Jag var inte där. Det är ett exempel på hur man kan själv konstruera faktiskt en referens lite grann i brist på annat då. Så att jag har nu bifogat den tjuril som jag använder mig av idag i slutet på den här videon. Och den, där kan ni se lite grann hur det har utvecklats för min del. För att sen i nästa video så tänkte jag komma tillbaka till hur man gör rent praktiskt. Hur man jobbar med den här programvaran. Hur man drar, klipper och klistrar. Och hur man får till en fil som man lagrar på hårddisken. Och hur man sen då kan lägga upp den på YouTube. Och hur man kan länka till det. Så att stay tuned. Men jag har hört att jag kan få lägre ränta om jag förhandlar. Sitter du här och prutar? Tror du att det här är en jävla bakluckeloppis? Pass! Det här blir ett utmärkt förbund mellan våra släkter. Jag hoppas att din dotter har breda höfter som gjorda för barnafödande. Du vet, vi har sett fram så emot en arvinge. Ja, men ska det vara så förbannat svårt? Det är ju bara att sy ihop den här affären. Få skiten på plats. Nej fan. Där är ju min svår. Han är ju affärsjurist för vars. Han ska väl för fan veta någonting. Jag står för det. SSA har tagit in 4 misstänkta på förhör. Här är Leif Borgnäs, också en reporter. Ja, det var ju lite ovant det här. Det brukar vara jag som ställer frågorna. Och ju precis under henne. Och det är ett jävligt.
jävla liv där uppe. Det måste ju vara något fel på honom, vet du. Du vet, hon har ju en hälgång. Så här, vet du. Förstår du vad jag menar? Som en jävla elefant. Hallå, kan vi inte bara vräka henne? Jag undrar om jag skulle kunna få säga några ord. När vi sätter igång, alltså startläget. Vi måste ha en stark fram, menar jag. Vi måste ha en man till på andra sidan. Nu fick vi våran seger. Men varför kommer den inte då? Du, vilken fin skjorta du har. Sen när har du tid att hoppa? Ja, men det har jag ju inte. Vad menar du? Där är taxin, med... kom. Men, har du köpt den är fet. Den driver hela låten framåt. Han fick inte till det riktigt, tyckte han. Men då sa han så här: Stefan, vad handlar den här låten om? Och då kom glöden. Och så satt han den på, efter 9 talningar eller något sånt. Blankett 357 som du ska fylla i. Nej, jag får inte plats här nu. Här ska man gå. Då ställer jag min barnvagn sådär då. Ja, det går ju bra det här då. Här ska vi försöka vara lite försiktig. Hallå, jag skulle av. Jaha. Havet, friheten. Du kan inte smutsa ner båten, fattar du väl. Jag ska sälja den på Blocket. På Blocket? Ja. Det är fantastiskt.